Hej på er! Fredrik här igen. I den här videon så tänkte jag visa lite saker som vi har med oss i husbilen. Som jag tycker är bra att ha med sig. Och en utetemperaturgivare också som jag har satt upp. Så vi går in. Häng med! Ja, sådär, då är vi inne. Den här husbilen har ingen utetemperaturgivare, så att vi kan inte se hur kallt det är ute. Så jag tänkte, ja men sån måste man göra. Det är ju så man vaknar på morgonen och under hur kallt det är ute och så vidare, så har man ingen aning. Men jag tänkte så här att då måste jag få igenom en kabel ut någonstans som, till givaren då, så att vi får in utetemperaturgivaren till displayen. Och jag tänkte, vart kan jag dra den här kabeln? Och till slut så kom jag fram till att jag tar det via väggen ut till utelampan. Ja, displayen ser ni där, sitter vid ytterdörren då. Och har dragit kabeln in i kanalen här och sen direkt in i det utrymmet. Och utelampan sitter då där uppe. Så den sitter ju ganska skyddat då, kabelgenomförningen och givaren. Så jag tänkte, men vi sätter den där. För att den, jag tror att det blir bäst där. Så har jag gjort i alla fall och det funkar. Givaren visar utetemperatur, sen vet jag inte vad det är för tolerans. Men den visar minusgrader när det är minus och det är jag nöjd med. Så att jag har ju då borrat hål genom väggen så att jag får in kabeln till displayen där. Det var det. Det var min utetemperatur-story. Till slut så tog jag ett beslut och borrade genom väggen och satte givaren i utelampan där ute. En annan sak som jag alltid har med mig, det är en ganska fiffig sak som man sätter direkt i cigarettuttaget. Det är en voltmätare och i det här fallet så är det en temperaturgivare också, så den mäter och visar temperatur och volt. Den tycker jag är väldigt bra. Där ser jag i förarmiljön, där cigarettuttaget till exempel, där ser jag status på batteriet då, startbatteriet under färd. Och under färd då så ska ju generatorn ladda, så den ska ju alltid ligga över 12 volt när vi kör. Och med det så ser jag att generatorn funkar och batteriet får laddning då. Det ska ligga runt mellan 13 och 14 nästan då när man kör. När bilen är avstängd så går den ner till 12 volt då. Så den tycker jag är väldigt bra och smidig. Bara plugga in och se vad batteristatus är. Hur många volt batteriet har. Ja, nu har jag pluggat i den här temperaturmätaren och voltmätaren i det 12-voltsuttaget som jag installerade i en video här för ett tag sedan. Och i bodelen då, det här går ju till bobatteriet, så ser man att det står 13,8. Och det är 13,8 volt, det vill säga att batteriladdaren laddar batteriet nu. Och att det är väldigt kallt här inne just nu. Det är vinter, det är minus en halv grad. Ja, nu är jag ute igen. En annan bra sak som vi tycker, som vi alltid har med oss när vi inte har cyklar med, är den här lådan ni ser här bak som sitter på cykelstället. Då. Den är enormt bra att ha, speciellt nu när vi är ute och åker på vintern. Och pulker, pjäxor, you name it. Jag kommer att visa lite hur stor den är. Ja, där är den. Jag ska gå fram och öppna upp. Och den sväljer hur mycket som helst tycker jag. 500 liter är den på. Och den sitter fast på cykelstället då, med klammer. Jätteenkel att skruva dit. Den här är vi jättenöjda med. Vi brukar kunna ha
om kylskåpet inte får rum med mjölk och grejer så slänger vi in mjölken och dricker och grejer här. Och man får ju se till så att det inte fryser då ibland. Men den här kan jag verkligen rekommendera. Den är guld värd många gånger. Och det finns också lås så vi kan låsa den. Har aldrig strulat, utan man får väl smörja in lite på låserna där så det inte fryser och kärvar. Ja, jättenöjd med den. Där ser ni våran dekal på husbilen, husbilsvloggen. Ser ni den här så är det vi som är ute på vägarna. Åker ni om så tuta gärna och heja. Det vore jättekul att se er där ute på vägarna. Den här dekalen är också upplyst då vid mörker. Tekniknörd som jag är. Ja, så att jättekul om ni hejar till om ni ser och kör om oss. Jag tänkte gå ut live på YouTube. Börja med det inom kort här. Så håll utkik. Där, mitt syfte med liven är egentligen att få kontakt med er där ute. Få lite feedback på det vi gör på vår kanal så att vi kan förbättra oss. Få igång lite diskussion, lite Q&A, frågor, svar. Och givetvis ta senare köra igång lite teman och så vidare. Det ska bli jättekul och spännande. Ta hand om er där ute. Glöm inte att kommentera på vår kanal. Det ger oss jättemycket. Och glöm inte att prenumerera. Ha en fin dag. Kör försiktigt. Vi syns till nästa gång.